Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Kirby's Adventure. Och i förra avsnittet så vi spelade igenom en rad med olika banor och vi stannar precis här utanför bossen. Så vi ska köra bossen nu. Och jag vet inte riktigt om ni märker det, men de har ju faktiskt lagt till 60 frames per second på YouTube nu. Vilket gör ju att ni får ju faktiskt kolla på den här videon, eller ni får liksom se spelet i dess riktiga hastighet. Spelet går ju faktiskt till 60 frames per second och inte 30 som YouTube-klippen faktiskt förut var. Alltså kan du komma ner. Ska vi se. Där. Nej! Jag tar för mycket träffar nu. Så att jag spelar faktiskt in detta nu i 60 fps. Och jag kommer att rendera i 60 fps också. Så förhoppningsvis så kommer videon bli i 60 fps också. Och förhoppningsvis så kommer jag kunna fortsätta i 60 fps också. Nej! Jag gör för många misstag och det är det som är felet. Gå in igen. Nu har jag fullt liv. Jag vet inte om jag hade det faktiskt i första försöket. Kanske inte jag hade. Vi får se. Vänta ner. Skjut. Oj, skjut då. Okej. Bra att du stannar här. Där. Bra RNG, så som vi vill kalla det i speedrun-världen. Hoppar ner, bra. Fast jag speedrunnar inte detta spelet, om det är någon som undrar. Ska se, funderar på, nej, vi stannar här nere. Stort fel håll. Paplyet kan jag ta, och där klarade vi bossen. Den här gången tog jag faktiskt ingen träff, eller? Så det var. Den här gången var det en bra bossfight. Level 3, Butter Building. Och jag tror att det är 7 världar. Eller 8, jag menar riktigt. Någonting sånt i alla fall. Så ursäkta för att jag inte har lagt upp någon Kirby på typ en vecka eller någonting sånt. Jag tänkte att jag skulle spela ett Amnesia som sagt. Oj, vi ska in dit. Men problemet var att jag tänkte att precis. Jag skulle haft Amnesia egentligen. Då när det var liksom Halloween och sånt där. Jag hann ju inte det, så jag tänkte liksom då får det bli som det blir. Jag kommer fortfarande lägga upp Amnesia, men jag vill ju lägga upp Kirby också, så att. Så det kommer nog antagligen bli så att det blir varannan video. Varannan video Kirby, varannan video Amnesia. Så det blir liksom lite. Lite ombyte. Jag kommer försöka att gå tillbaka till att ladda upp varenda dag också. Jag känner att jag har faktiskt motivation och tid till det, så att. Jag ska ta hans krafter också. Mike. För er som har sett min Kirby's Nightmare and Dreamland vet vad detta är för någon. Så ser den ut. Man förstör allting som finns på skärmen. Dock inte de som finns utanför skärmen, utan det är bara de som finns för tillfället på skärmen. Så tar vi vattenflaskan. Så idag är det söndag faktiskt, 2 november. Skönt att komma in i november faktiskt. Jag är lite så här. Gillar hösten faktiskt. Före sommar och sånt. Blev bara en 3. Så där blev vi klara med den här banan. Får hoppas att den här blir ganska bra. Jag gjorde en liten inspelningstest precis innan på ett annat spel. Som jag också faktiskt vill göra Let's Play på. Jag kommer inte säga vilket spel det är, men någon gång
Kanske efter Kirby, vem vet. Men vi får se helt enkelt. Jag har redan fullt liv så att vi behöver inte så här. Och att det laggar så här är inte på grund av att jag kör 60 FPS. Utan det är för att det är sprite slowdown. Det här spelet hade väldigt mycket sprite, har väldigt mycket sprite slowdown, kanske jag borde säga med. Jag kollade faktiskt på en speedrun igår på detta spelet. Det finns ett maraton som pågår just nu, eller ja, har pågått under hela helgen, som heter Best of NES. Det är världsrekordhållare som kör ja, de spelen som de speedrunnar, alltså då bara NES-spel då. Och då var det detta bland annat igår av en snubbe som heter Controllerhead, som jag brukar kolla på ibland. Han brukar speedrunna Kirby's Adventure och Super Mario Land 2. Och då så sa han att det är många som sagt till honom att att detta spelet är väldigt lik liksom ett Super Nintendo-spel. Alltså spelet har så pass bra grafik så att det skulle kunna vara ett Super Nintendo-spel. Det verkligen liksom pushar konsolens limits liksom. Och jag kan väl inte annat än hålla med. Det är väldigt snyggt gjort för att vara. Kan jag ta det? Nej, det kunde jag inte. Kan jag ta den då? Nej, det kunde jag inte heller. Jag vågar inte riskera för mycket så. Ska se, den här gubben är lite jobbig faktiskt. Nej, han fick tag i mig. Släpp ut dina djur. Så är det. Och jag tror att antagligen när man gör det, liksom pushar konsolens limits, så finns det en liten risk att det blir mycket slowdowns och sånt där. Antar jag. Metroid visserligen hade också mycket liksom, ja. Jag vet inte. Nej! Ah, vad dryg den här bossen var nu. Jag har så svårt att veta när han ska göra. Ska du göra sådana? Okej, ska du hoppa in i väggen nu? Litar inte på dig. Okej. Så ja. Ska ta hans krafter kanske. Bag and drop. Ah, det blir nog inte så jättebra. Nej, 3. Så det är nice. Ska se, jag flyger upp till tredje banan. Jag tror att vi hinner köra tredje banan innan videon blir färdig. Okej. Just det, vi hade den attacken. Jag tänkte bara, vad är han håller på nu? Det här bestämde jag inte att han skulle göra. Men samma sak där, tänkt. Om man trycker på select, jag vet inte om jag sa det riktigt, men om man trycker på select så blir man av med den powern. Stod jag också, men ingen fara. Ska vi se hur vi kan ta den. Nej, det var ingenting. Hade jag glömt bort att det inte var. Jag trodde faktiskt att alla hade någonting. Ska vi se, vänta, vad var detta nu? High jump. Ja, ah, just det. High jumpen kommer vi att få använda senare sen på en boss. Okej, vi har flera olika vägar. Oftast är det väl bara att flyga uppåt. Och här kan vi inte passera, utan jag tror att vi ska hit till vänster ska vi, och så kommer vi ut på nej! Det enda jag har att klaga på Kirby's Adventure, det är att jag skulle vilja att man räcker bara att trycka på hoppknappen så flyger man. Man måste trycka på uppåt för att han ska börja flyga. Så där klarar vi den banan.
Så jag tror att vi faktiskt får avsluta videon här. Så i nästa video så får vi gå in i fjärde banan och se vad de har att erbjuda. Så tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att likea och glöm inte att kommentera gärna vad ni tyckte om den här 60 fps-grejen. Ni kanske inte märkte det för att Kirby är kanske inte något jättesnabbt spel. Så. Men i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Vi hörs nästa gång. Hej då.